Hej på er! Jag tänkte vi skulle ta och prata lite grann om vad som händer när en webbsida är färdig. Vi har ju pratat väldigt mycket om naturligtvis om hur vi gör för att ta fram en webbsida och vi har även pratat om hur vi gör för att flytta webbsidan från våran utvecklingsplats till där på webbhotellet där den ska ska liksom leva i framtiden men eh, när webbsidan väl är på plats då börjar ju faktiskt nästa fas av arbete för oss som webbutvecklare. Och det handlar om naturligtvis hur gör vi för att drifta våran webbsida. Det är några saker som ska vara bra att ha med sig tycker jag när vi driftar en webbsida. Jag tänkte att vi kan ta och prata lite grann om saker som är bra att hålla koll på när vi driftar just en webbsida. Första punkten, håll dig säker. Se till att din webbsajt snurrar någonstans där det ligger bakom virusskydd och såna här saker. Se till att övervaka din sida. Se om det är någon hackare som har varit i farten eller om det har blivit något fel eller om det har kommit in något virus eller om det är någon Någonting som har gått fel helt så Rent säkerhetsmässigt så finns det många saker man kan göra där. När du väljer lösenord exempelvis på exempelvis en Wordpress-driven sida så se till att välja långa och krångliga lösenord. Det är så sällan du behöver skriva in dem för det finns ju lösenordshanterare för det där. Så, se till att använda långa och krångliga lösenord för att eh, logga in på dina sajter. Det är som sagt inte så att du behöver skriva in dem manuellt. Använd gärna tvåfaktorsautentisering och så vidare också. Det lägger ytterligare ett lager av skydd på din sida. Ofta om man har en webbsida och man blir hackad så de flesta hackarna brukar inte skriva det på din framsida och de brukar heller inte skicka ett mejl eller komma med ett blombud som berättar att din sida blivit hackad. Oftast är det betydligt listigare folk sen så som hackar sajter. Det kan vara svårt naturligtvis att hitta om sajten har blivit hackad men håll ett öga på det i alla fall. Kolla så att saker och ting ser ut som de borde se ut. Det är inte helt ovanligt att man använder webbsajter för att skicka spam-mail ifrån heller. Och skulle det hända att du får en spambot som ligger och använder din sajt, ja, då är det antagligen någonting med lösenord som har varit för dåligt valda helt enkelt. Så gör som så att du tar och håller dig säker helt enkelt. Och Tänk efter när du skapar lösenord och när du skapar användare att du har lite paranoida ögon så att säga med dig under, under hela driften av sidan. Med saker som har med drift att göra är ju backupper. Rent personligen så jag är jag helt nojig på att göra backupper. Jag älskar att göra backuper. Jag älskar att behöva köpa ny hårddisk och nya USB-minnen för att de gamla är fulla med backupper. Så ta efter mig. Var paranoid på att göra backupper. Speciellt om det är en sajt som du är ansvarig för. Se till att den backuppas. Och när det gäller backupper så är det väl kanske två saker som är viktiga att tänka på. Backupperna de ska ske automatiskt. Om du lovar dig själv dyrt och heligt att du ska göra backup varje måndag så händer det första måndagen och sen händer det inte på ett halvår. Backupper ska vara automatiska. Det är jätteviktigt. Sedan så när du gör dina backupper backuppa dem någon annanstans än där webbsidan ligger. Om du har ett webbhotell med backup på exempelvis, se till att dina backupper går någon annanstans än just det webbhotellet. Man kan göra det hur krångligt och hur duktigt man vill såklart, men många gånger har det räddat mig att jag har någonstans i en låda haft ett USB-minne med en kopia av sajten. Kanske inte kopian som togs förra veckan men man kommer så mycket längre om man har en, en gammal backup än ingen backup alls. Så se till att göra backuper och gör det automatiskt. En del av backupperna beroende på vad det är för sajt men någon gång i månaden i alla fall så vill du kopiera ut din sajt på ett USB-minne eller på ett företagsnät på en filserver eller vad som helst någon annanstans i alla fall än webbhotellet så att säga. Så Att säkerhetskopiera sajterna är jätteviktigt. Vi har ju säkerligen kikat på hur man med väldigt enkla medel kan få en backup-sajt upp och snurra igen. Det tar oftast inte mer än några minuter att göra det. Men hela det bygger på att du har en backup av din sajt. Har du ingen sajt då är du tillbaka till ritbordet och börja från början. Och det vill vi definitivt inte göra. Det här med att göra backup till en annan sajt. Till en... Om du har en, ett webbhotell med din sida på. Att göra en kopia till ett USB-minne eller till ett hemföretagsnät. Eller någonting. Det kanske låter konstigt men det är det verkligen inte. Hårddiskar kraschar hela tiden. Varje dag så kraschar hårddiskar. Om du har ett webbhotell som kanske inte är helt maniska och helt paranoida på att göra backuper och hålla koll på sin hårdvara så kan det ju vara så att din sajt låg på den disken som just gick sönder. Det finns ju dessutom naturkatastrofer och mycket annat som kan hända med ett webbhotell så att ha din backup dels på webbhotellet men dels någon annanstans än webbhotellet det låter som en mycket bra idé tycker jag. Visst kan man kräva att webbhotellet ska vara ansvarig för dittan och dattan. Men jag sover i alla fall betydligt bättre på nätterna. När jag vet att jag har fixat en backup för mig. Som ligger någonstans där jag känner till. Så backuppa saker och ting kan inte poängteras nog. Uppdatera programvara. Jätteviktigt att uppdatera programvara. Varje gång det kommer en uppdatering till Wordpress eller varje gång du har ett plugin som det är en uppdatering till, uppdatera. Uppdatera alltid. Om saker och ting går åt helsike, om backupen eller om uppdateringen bryter någonting, då har du alltid möjligheten att rulla tillbaka din backup och aktivera eller avaktivera pluginet eller rulla tillbaka en version eller någonting. Där har du backupen som helt enkelt hjälper dig på vägen. Men så fort det kommer en uppdatering så se till att uppdatera programvaran. Som jag har sagt många gånger tidigare så kommer det väldigt sällan en uppdatering på grund av att någon vill införa en ny feature eller något slag. Oftast när det kommer en uppdatering så finns det någon programmerare någonstans som säger ups Programmeraren har hittat ett säkerhetsproblem och åtgärdar det här säkerhetsproblemet och den patchen kommer med i nästa uppdatering. För det absolut mesta så är en uppdatering en lagning av säkerhetshål. Så varje gång det kommer en uppdatering tryck på uppdateringsknappen. För det är ett säkerhetshål mindre om du gör det. Jag lovar. Så uppdatera alltid. De flesta webbplatserna är byggda på någon form av CMS. Eh, Wordpress är inte helt ovanligt att man bygger sajter på. Det kommer uppdateringar till Wordpress stup i kvarten och se till att använda den här uppdateringsknappen. Så Oavsett vilket CMS du använder så kommer det uppdateringar av en anledning och den anledningen är väldigt sällan features. Det är väldigt ofta säkerhetsproblem. Håll gärna koll lite på säkerhetsbullentiner och så vidare så se till att uppdatera saker och ting. WordPress-uppdateringar är bra att göra. Plugin-uppdateringar är nödvändiga att göra. De absolut flesta säkerhetsrelaterade problem med WordPress. Jag säger WordPress för det är det jag känner till bäst. De absolut flesta säkerhetsrelaterade plugin eh, säkerhetsproblemen har med plugins att göra. Så du vill definitivt uppdatera plugins så fort. Det finns en uppdatering. Det är ett skydd för dig som webbplatsägare att se till att uppdatera plugins och teman och Wordpress när det kommer uppdateringar till det. <laughs> På tal om Uppdateringar och så där. Vi har ju pratat väldigt mycket om att hålla programvara uppdaterad och hålla koll på säkerhetshot och så vidare. Men det finns naturligtvis en helt annan aspekt av att vara driftare av en webbsida som också håller med innehåll, som också har med uppdateringar att göra. Och det är helt enkelt att hålla innehållet fräscht. Du har en webbsajt, du driver den, ni levererar saker på webbsajten. Men se till att det är fräscht, det som finns där. Det här är kanske inte något backupproblem problem eller någon sån här underhållsgrej men det är superviktigt att se till att webbplatsen som du har, som du har dina grejer på, att den upplevs fräsch och frisk hela tiden. Se till att ändra innehållet på sidan. Lägg till saker på sidan. Uppdatera sidan. Skriv en blogginlägg eller lägg till en ny post eller sådana där saker. Se till att det händer någonting på webbsidan. Jätteviktigt. Eh. Man skulle kunna tänka sig att byta tema då och då också. Men vi försöker vara lite restriktiva med sådana här stora förändringar eftersom vi vill gärna att folk ska känna att de är på samma sajt. Liksom, även om vi har gjort en uppdatering. Små uppdateringar kan man göra ändå. Liksom. Man kan byta lite typsnitt. och Man kan byta lite, lite på färgschemat. och så här. Inga stora grejer men man kan byta lite små grejer i alla fall. Göra lite förändringar saker som gör att sajten upplevs fräsch hela tiden. Det finns många fördelar med att göra sådana saker. Sökmotorer exempelvis kommer att tycka mycket mer om dig om sökmotorn upptäcker att det händer någonting på sidan. Det kommer till nya saker på den här sidan också. Jag ska inte prata så hemskt mycket om sökmotoroptimering nu men det där är ett sätt att landa lite bättre i i, i Google-listan det är att se till att ha bra content helt enkelt. Att uppdatera content. Att sajten helt enkelt blir fräsch av, av det hela också. När vi är ändå inne på content. Eh, broken links. Det är det tråkigaste jag känner till. Se till att då och då kolla över din sajt och kolla så att länkarna fortfarande funkar så att så att inte besökaren trycker på en länk och så står det 404 där bara. Det har man inte lust med. Se till att länkarna finns och att länkarna funkar och att länkarna går dit de borde gå. Så att kolla över sådana saker det är också en bra grej. Nästa grej, eh, prestandan. Eh, kolla över hur lång tid det tar det att ladda sidan. Det kan man definitivt göra någon gång varannan månad eller någonting. Än. Se om något har ändrat sig ladda den här sidan på rätt sätt och sen varför inte, när vi ändå är inne på sådana saker som att ladda sidor, varför inte låna någon kompis mobiltelefon eller någon kompis dator eller låna någon kompis surfplatta eller någonting. Kolla hur ser layouten ut på just den här modellen. När du utvecklar sidan så har du antagligen vissa responsiva brytpunkter i bakhuvudet men det kanske ser bra ut på din skärm när du utvecklar det men din granne kanske har en surfplatta som har en viss upplösning och det kan vara jättebra för dig att veta hur ser sajten ut enligt min granne exempelvis. Så det finns massvis med sådana saker. Och en annan sak som vi inte har pratat någonting om alls nästan, i alla fall inte hittills idag, är att göra sådana här regelbundna kontro kontroller på sidan för att kolla eh, om statistik och grejer. De flesta webbhotell erbjuder ganska bra statistiska möjligheter. Du kan ligga betydligt närmare än varannan månad och kolla statistiksaker. Om du ser i statistiken att någonting trendar så kanske du vill pusha det lite extra. och sådär. Kort och gott, behandla webbsajten som mer eller mindre ett levande väsen. Se till att den får det den behöver. Och se till att ge den lite kärlek då och då. Så kommer din sajt att bli mycket mycket bättre. Och dina besökare kommer att bli mycket mycket gladare också. Så det finns många saker att göra för den som har hand om en webbsida även efter det att webbsidan har blivit lanserad så att säga. Håll lite koll på säkerheten. Håll koll på så att ingen hackare har varit där och grejat. Se till att du backuppar sajten och gör det automatiskt, inte manuellt. Manuellt det funkar aldrig, jag lovar. Automatiska backuper då och då. Och jättegärna kolla så att backuperna funkar. Det har hänt mer än en gång i världshistorien att man har backupat någonting automatiskt jättebra. Men så visade det sig efter det att originalet avled att det man hade backuppat i alla dessa år, det var liksom tomt. Det var tomma band bara. Det fanns inget att återställa ifrån. Så kolla gärna så att du kan återställa också. Bara backuper, det är inte värt någonting som med man inte har kontrollerat och har rutiner för hur man återställer saker och ting också. Programvara som du använder dig av. Wordpress, teman, plugins. Vad det nu är för CMS du använder eller vad det nu kan vara för någonting. Än. Du använder kanske POP eller någonting i bakgrunden, någon databaskoppling. Sådana grejer ändras hela tiden, det uppdateras. Häng med i uppdateringarna. Kommer det en uppdatering så trycker du på uppdateringsknappen. POP skript som du använder dig av, se till att använda den senaste versionen av POP eller den senaste stabila versionen av POP så att saker och ting funkar helt enkelt. Det som kan hända är att om du, om du kör på säg, POP 5.0 till exempel. Funkar det går bra idag. Och sen så är det någon på serversidan som uppdaterar någonting och då funkar inte dina POP-skript längre. Det vill vi inte vara med om. Så Då har vi gott om tid, flera år har vi på att uppdatera våra POP-skript. Så att de matchar någorlunda den version som är aktuell för tillfället så att säga. Och sen hålla innehållet fräscht. Skriv saker, gör saker, ändra saker, se till att någonting ändrar sig på sidan. Gör upplevelsen bättre helt enkelt för den som besöker sidan. Det var några saker om drift så försök att komma ihåg de här fyra punkterna och lev efter dem också sedan när det är din tur att drifta en webbsida. Jag heter Christian Olsson och jag tackar för mig. Hej på dig!